Bak linya. Den här var med på vänster. Du bara tog
Gott, da, aber mir Gott! Gott! Ja, Linjen, boys, kom inte in här! Kom inte in! Vet du vad du ska? Kom igen, boys!
Okej, vi har övertalat. Kom igen, vi har övertalat. Kom in i straffområdet, håll dig! Kom med, jag sitter! Hålla, den har vi! Ja! Ja, det är mycket bra visat. Det är bra, Jassi. Jassi, Fredrik och Bart, kolla hur det står.
Hey, guys,
stack i hand. Vi har inte att gå. Släng igen. Vi har inte mycket tid där. För att vi har inte satt in den där. Vi har inte satt in den där. Så vi sköt ner och tajade kärnen lite tidigare när de kom in här. Men ett lite boys. Kom igen. Ja. Tack. Kom med sina. Bra. Hur är det på er boys? Bra. Bra fint. Bort. En sam till. Ni får igång också. Ja. Bra. Hej. Hej. Bra. Sätt av den.
Nej, gå bort. Lite bra alltså. Du blöder lite alltså. Kolla. Det luktar det. Vad hände? Vad hände? Träffade honom. Kan se det? Kan inte se det? Ja, ah, jag kan se sen. Han träffade honom. Det var inte min mening. Bara... Ah, armbåg eller? Ah, nej, inte armbåg. Ah. Han träffade honom med axel eller något. Ah. Men det var inte min mening. Nej. Jag träffade honom med ensikte. Oj, grogg. Han blöder kanske. Ja, precis. Kolla! Djup! Allé! Hej! Tack! Hej! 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 H
Jonas. Vad är det? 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 Vad är det?
Börja ta löpning! Ta löpning! Jag står upp! Upp armen! Ryggar, ryggar, ryggar! In igen, in igen! Går in den igen, går in den igen! Bra, Diva!